Hejsan och välkomna till den andra filmen om hur lär vi oss nya saker. Men speciellt, hur lär vi oss nya saker snabbare? Den här filmen har ett svenska som andraspråksperspektiv. Det betyder att det är extra mycket till alla er som studerar svenska som andraspråk. Men mina tips och idéer och tankar passar också i andra kurser och andra utbildningar och ämnen så att ni lär er snabbare. Så del 2, nu ska vi titta extra mycket på studiemotivation. Och motivation, det är det här att jag vill, att vara motiverad, det betyder man vill mycket. I första filmen pratade jag och gav tips och berättade hur viktigt det är att ha studiero hemma. Och om man inte har det hemma, då kan man gå till skolan, till biblioteket, använda speciallärare, boka grupprum, hyra dator på skolan och andra tips. Sömn, mat, hur viktigt det är för att vi ska lära oss snabbare. Har du inte tittat på den filmen, så gå tillbaka nu. Men nu tittar vi på studiemotivation. Det här att man vill, man känner jag vill jättemycket lära mig det här. Men då är det också viktigt och fråga sig själv, varför ska jag lära mig det här? Vi har våra exempel igen, vi har två personer, de har bott lika länge i Sverige, de började på SFI samtidigt, de har studerat samma kurs och de har haft samma lärare hela tiden. Men de har lärt sig olika mycket. En person lär sig snabbare än de andra i klassen. Och vi ska titta på varför är det så? Vad kanske den här personen gör som inte de andra eleverna i klassen gör? Vad gör den här personen? Vad gör det? Vad gör så att han eller hon lär sig snabbare och kommer längre och längre, klarar SFI, klarar grundläggande och klarar gymnasie och universitet? Det första jag vill prata om, det är: vilket mål har du? Börja och fråga dig själv, varför går jag den här kursen? Okej? Till exempel, jag pratar nu från mina erfarenheter. Det viktiga här, är det en kurs som jag själv har valt? Alltså jag vill, jag väljer. Är det en kurs som jag själv har valt att gå? Eller är det någon annan som har sagt till mig, Mikael, du måste gå den här kursen? För det är stor skillnad. Om jag själv vill, då är jag mer motiverad än om någon säger, du måste. Det är klart. Oftast, alla kurser jag har gått, alla utbildningar jag har studerat, är för att jag behöver den kunskapen. Jag behöver lära mig olika saker för att jag kan utvecklas. Så att jag kan utvecklas som människa, så att jag kan bli bättre. Jag har gått språkutbildningar och språk är jättebra om jag vill resa till ett annat land och jobba där. Då behöver jag språket och då utvecklas jag som person. Det kan vara en kurs om film.
hur man spelar in film, och jag behöver den här kursen så att jag kan göra bättre YouTube-filmer så att ni kan lära er snabbare. Det kan vara en körkortsutbildning. Jag behöver utbildningen för jag behöver ett körkort så att jag kan köra till mitt jobb eller till exempel hämta mina föräldrar när de är på flygplatsen, när de kommer hem från någon resa. Det kan vara en lärarutbildning, till exempel min lärarutbildning. Jag behövde den för att jag skulle kunna jobba som lärare nu. Så behövde jag en lärarutbildning. Men det finns ju andra utbildningar, till exempel fotograferingskurs. För att lära sig att ta bättre bilder, bättre foton, inställningar på kameran, rätt ljus och olika saker. Så fråga dig själv, varför, vilket mål har du med dina studier, med den kursen du studerar nu? Och när du vet, när du har ett mål med dina studier, då är det viktigt att du tar reda på, hur kommer jag till mitt mål? Vilken väg ska jag ta? Är mitt mål ett jobb? Hur kommer jag till det jobbet? Är mitt mål en utbildning? Hur kommer jag dit? Är mitt mål att lära mig laga mat? Hur kommer jag dit? Hur lär jag mig att bli bättre på att laga mat? På skolan så finns studie- och yrkesvägledare. Och studie- och yrkesvägledarna är så viktiga. För här kan du få information vilka kurser du behöver läsa. Och hur lång tid det tar för dig ungefär att nå ditt mål. Studie- och yrkesvägledarna, de är dina bästa vänner. Prata med dem. De hjälper dig. De berättar vägen dit. Och ni kan tillsammans bestämma ett mål. Om du har ett speciellt yrke som mål, ett speciellt jobb, så kan det vara bra att få mer information om det här jobbet på Arbetsförmedlingen. Är det lätt att få jobb bara för att man utbildar sig till ett yrke och sen när man är klar så kanske det inte finns några jobb i det yrket. Så det är viktigt. Är det lätt att få jobb? Ja, det sa jag. Är det lätt att få jobb? Men till exempel, hur är det med lönen? Hur mycket tjänar man? Det kan ju vara viktigt för några. Och vilka egenskaper är bra att ha om man vill jobba med detta yrke? Vilka egenskaper? Ni vet, social, punktlig, att man kommer i tid, att man är flexibel, att man är inlyssnande, att man är organiserad, tycker om ordning. Det finns många olika egenskaper. Så tänk lite, vilka egenskaper behöver man och vilka egenskaper har du? Om jobb är ett av dina mål med dina studier. Och det är oftast, vi studerar för att vi vill jobba, vi vill hitta ett jobb. Nästa sak är att förstå kursmålen i dina studier och utbildningar. Kursmål. Alla kurser, alla utbildningar har kursmål. Och det kan vara svårt att veta vad ska jag kunna
för att klara kursen. Så ibland kan det vara svårt att veta exakt vad det är man ska lära sig för att klara kursen eller utbildningen. Fråga din lärare om du kan få kursmålen eller var du kan hitta dem. På många skolor, i många kurser och utbildningar så finns kursmålen på olika språk. De kanske finns på ditt hemspråk och då är det lättare att förstå. Om du tycker det är svårt så kan du prata med din lärare, fråga läraren, snälla kan du förklara kursmålen för mig, jag vill förstå kursmålen, snälla förklara för mig. Det är också ett bra tips. Om du studerar språk, svenska som andra språk, SFI, svenska 1, svenska 2 och så. Ställ dig en ny fråga. Fråga dig själv igen. Vad behöver jag språket till? Vad behöver jag språket till? Behöver jag språket för att jag vill träffa nya kompisar? För att jag kanske vill kunna prata med läkare eller personalen på arbetsförmedlingen utan att jag använder tolk? Behöver jag språket för att jag vill studera på universitet? Jag vill ha en hög utbildning? Eller behöver jag språket för att jag vill jobba nu med mitt yrke? Jag vill inte studera mycket. Jag vill bara rätt snabbt lära mig språket så att jag kan jobba med mitt yrke. Detta är viktigt för vi behöver ju olika nivåer för de här olika sakerna. Om ditt mål är att jobba med någon yrkesutbildning, busschaufför, det kan vara inom barn och omsorg, till exempel fritidspedagog, det kan vara barnskötare, lokalvårdare, några av de här yrken, då finns det till exempel på många platser yrkes-SFI där man kan läsa SFI och man också lär sig om yrket, ofta om det är kortare utbildningar. Så titta på detta. Eller kan det vara att du bara måste klara SFI C-kurs eller att du behöver betyg från D-kursen. Då behöver du inte studera grundläggande delkurs 1, 2, 3, 4, gymnasie, svenska och så. Men om du vill studera på universitet, om du vill ha en högre utbildning, då behöver du studera alla de här nivåerna för ditt språk måste vara på en hög nivå. Du måste kunna skriva om svåra ämnen på universitetet. Så alla kurser, D-kursen, grundläggande nivå, svenska som andraspråk på gymnasiet, de kurserna ger dig kunskap så att du kan studera på universitetet, så att du klarar kurserna där på universitet eftersom det är mycket svårt. Vill du bara kunna klara dig i vardagen, prata med kompisar, prata med personal i affärer, då kanske det räcker att studera till C-kurs. Och sen har du så mycket språk så att du kan börja kommunicera med andra människor, träffa nya kompisar. Något annat som kan hjälpa dig med studiemotivationen, det är oftast elever som investerar
i sina studier och att sätta upp delmål. Forskning visar att elever som investerar i, det vill säga de köper böcker, pennor, dator, kanske något skrivprogram eller andra saker till studierna, är mer motiverade i sina studier. Jag förstår, om man köper pennor, kanske en dyr dator och program till datorn, då vill man, ja, jag har köpt det här nu, nu ska jag studera, jag har köpt för mycket pengar, jag har sparat och nu, detta ska hjälpa mig att studera mycket och jag ska lära mig snabbt. Tänk också på att många utbildningar i Sverige är gratis. I många andra länder måste man betala olika utbildningar och kurser. Vad tror du, om du måste betala till exempel 10 000 kronor för att studera en kurs, eller om du får studera kursen gratis, när tror du klarar kursen snabbare? Om det är gratis, du kommer, ja det är gratis, inga problem, jag har inte betalat. Eller kurs, du har betalat 10 000 och du, oh, jag måste studera nu, jag har betalt mycket pengar och jag ska studera varje dag. Du är mer motiverad om du betalar för din kurs. Men i Sverige är mycket gratis. Men tänk samma som att du får betala för din kurs. Det är många andra människor, skattepengar och så, som går för att vi ska ha många kurser och utbildningar i Sverige gratis. Så tänk på det nästa gång någon säger att måste jag komma till skolan idag? Måste jag gå på den här lektionen? Kan jag stanna hemma? Det här är gratis, det här är en chans, det här är något som inte finns i många andra länder. Vi går över på delmål. Ett tips är att sätta upp delmål för varje månad. Ställ frågan, vad vill jag fokusera på den här månaden? Är det lära mig fler ord? Ska jag fokusera på att träna mycket hörförståelse? Ska jag träna på bisats? Ska jag sätta upp mål att jag lär mig olika tempus, verben, att träna på presens och preteritum till exempel? Eller ska jag använda många nya adjektiv i skolan? Tänk lite, sätt upp. Vad vill jag lära mig? Vad vill jag lära mig den här månaden? Och också, vad behöver jag göra för att lyckas? Vad behöver jag göra för att nå mitt mål? Hur många timmar måste jag studera varje dag? Vad måste jag studera för att lära mig mer om bisats? Eller för att lära mig mer om verb till exempel. Det är också så att många elever fokuserar mycket på betyget istället för kunskapen som kursen ger. Tänk på att den här kunskapen, det är den som ska hjälpa dig i nästa kurs eller i ditt arbete, inte bara betyget. Så tänk mer på alla saker du ska lära dig. Titta på kursplanen, kursmålen. Lär dig kursmålen. Förstå vad du behöver lära dig för att klara kursen. Jag tror det var allt. Nej, vi har en slide kvar. Nästa sak
jag vill prata om, det här blir en lång, lång, lång film, så hoppas ni har en kopp kaffe. När vi studerar så misslyckas vi ibland. Misslyckas, ni förstår ordet, att man inte lyckas. Men vi kan lära oss många saker genom våra misslyckanden. Vi kan lära av när vi misslyckas. Och också ta pauser när du studerar. Om du har ett test eller du gör en uppgift på lektionen och du misslyckas. Du skriver fel, du gör fel. Bli inte arg. Bli inte arg. Tänk att okej, jag gjorde fel. Nu vill jag vill veta varför gjorde jag fel. Jag vill förstå varför jag gjorde fel. Varför är den här uppgiften fel? Varför är mitt svar fel? Om du har skrivit ett test, en uppgift, en text och du har många fel, fråga din lärare, prata med din lärare, kanske stanna efter lektionen. Be din lärare förklara dina misstag, dina fel. Varför har jag fått fel här? Det finns många elever, de får tillbaka sin text, de tittar på pappret, okej, många fel. Och så bara, fan! Och så blir de arga och tänker, det är tråkigt, jag vill inte studera. Men titta på dina fel, lär dig här. Det är ju, här finns jättemycket information om vad du behöver träna på. I texten. Och tillsammans med din lärare kan du diskutera och läraren förklara vilka fel har du och varför. Varför är det fel? Så att nästa gång, så att du inte gör de här felen nästa text. Det är också viktigt att ta pauser. Ta paus. Om du sitter hemma eller i skolan eller i biblioteket, om du studerar många timmar, ta en paus efter 50 minuter, 60 minuter. Gör något annat. Gå ut en promenad. Gå och laga mat. Gå och titta på TV. Gör någonting annat. Koppla bort huvudet. Ta bort dina tankar. Tänk inte på kursen, tänk på någonting annat och sen kom tillbaka efter 15 minuter, efter 20 minuter, kom tillbaka och fortsätt studera. Man kan bara koncentrera sig 100%, typ 45 minuter, 60 minuter, sen blir man trött. Så ta paus. Det kommer att göra stor skillnad. Så, nu tror jag att det var allt. Så. Tack för att ni lyssnade. Hoppas här finns några bra tips. Och glöm inte, missa inte nästa film. Den viktigaste filmen. Sista filmen om studieteknik. Där jag ska ge er så många bra och lärorika tips och idéer hur vi kan lära oss snabbare. Vi ses i nästa film. Ta hand om er. Hej!